Vardagspulskvällens inspiratör hade precis lämnat det prestigefyllda jobbet som banker i London för att satsa på sin dröm att bli skådespelare. Men livet blev inte riktigt som han hade tänkt sig. Välkommen hit. Tack så mycket. Bolin. Ja. Du la ut ett Facebook-inlägg och berättade att du hade blivit sjuk. Berätta. Ja, precis. Jag hade precis kommit hem från London och skulle bara i Sverige lite tag, och samma dag då så fick jag liksom en kramp i bröstet då. Var tvungen att åka in till akuten, och en dag senare så fick jag beskedet att jag hade fått blodcancer då, leukemi, vilket för mig var en chock. Men hade du känt någonting innan den här bröstet? Ja, det hade jag. De senaste framförallt 3 månaderna som ledde upp då till när jag kom hem, började känna mig rätt trött och sliten. Och framförallt de sista 3 veckorna var det verkligen, började känna mig riktigt nere, svettades, svårt att sova och så vidare. Men jag trodde mer att det handlade om en rejäl förkylning eller en rejäl liksom influensa. Man tänker ju inte att gud, nu har jag cancer här plötsligt. Nej. Så det kom ju. Men ja, jag hade definitivt känt av det. Och hur kom det sig att du lade ut det på Facebook? Om man tänker tillbaka på dagarna där precis i början när jag fick det här beskedet, så är det bara väldigt kaosartat. Liksom du från att tro att allting är normalt, så blir det helt plötsligt överröst av information om att du har cancer. Det här är överlevnadschanserna. Du får sjukresekort. Du ska slängas mellan olika sjukhusbäddar. Så att jag minns att det blev väldigt suddiga bilder precis där. I början tror jag att jag var rätt faktiskt chockad över liksom beskedet. Men det jag kände en stark liksom känsla av att jag måste dela med mig av det här. Jag måste verkligen, för det är så mycket kaos i mitt huvud just nu, att jag måste säga det här till någon. Och det var det som, jag är en person som jag gillar att dela med mig. Jag tror att det är ett sätt att läka, inte bara om man är sjuk, men om man är nere eller har något annat problem, så gillar jag liksom att prata med mina vänner om det. Och det kanske inte är det mest svenska att göra. Liksom, eller att man håller ofta saker för sig själva. Men för mig känns det väldigt liksom naturligt. Och sen har du fått en enorm respons på det också. Att du har ju fortsatt att skriva. Du skriver på din blogg och får absolut väldigt mycket respons tillbaka. Vad är det människor skriver? Responsen är helt otrolig faktiskt. Jag blir nästan, jag kan fortfarande inte förstå hur mycket människor som det är. 50 till 100 000-tals brev som har kommit in. Responserna är allting från tacksam, eller de är ofta väldigt tacksamma, men också ibland stöttande. I början, intressant nog, var det väldigt mycket människor som skrev som också liksom går igenom cancer och berättade liksom att jag är i samma situation. Men det här har faktiskt det har utökats till att det är anhöriga som skriver till cancersjuka, men även också människor som egentligen inte har så mycket med cancer att göra, som man börjar tacka mig för att jag inspirerar dem. Och det känns ju. Men vad betyder det under den här? För du behandlas ju just nu, och du kommer att göra under en längre period. Vad betyder det för dig när du får alla den responsen? Jag är helt övertygad om att det var det som läker mig. Mm. Jag tror att jag får så mycket lycka av att läsa en människa. Läsa ett brev från en människa som aldrig har sett mig eller har någon som helst relation till mig, som tackar mig av hela sitt hjärta för att jag kanske har hjälpt henne att komma över sin pappas bortgång eller sitt barns bortgång. Och det ger mig så mycket styrka, och jag tror, jag är helt övertygad om att det har hjälpt mig i den här läkeprocessen. För du har ju gått igenom 3 behandlingar nu av 21, är det va? Precis, intensiva cellgiftsbehandlingar. Ja. Hur mår du idag? Just nu mår jag bra, definitivt. Det går verkligen upp och ner. Vad är symptomen, om du skulle beskriva vad som händer i kroppen? Ja, det händer som väldigt mycket, förmodligen. Men alltså, just om du skulle beskriva lite. Jag skulle haft de absolut starkaste symptomen är en konstant trötthet. Och den är rätt jobbig att handskas med. Det är inte bara att man är lite seg sådär, utan det är verkligen att du är helt slut. Illamående. Humörsvängningar som faktiskt har påverkat, tragiskt nog påverkat någon som är nära en kring. Man kan ju bli, jag upplevde framförallt i början av perioden, blev man ganska liksom, lätt bli irriterad, och det tror jag är en följd av att man är sjuk. Man är inte alltid sina sinnes fulla bruk just när man får en sån här allvarlig sjukdom. Men utöver det, skakiga händer,
Ja, det... Och, nu, och det är en del, men och just nu när du är nu, nu är det mellan två behandlingar. Precis. Du ska snart, om ett par veckor, är det va? Ja, en och en halv vecka ska jag in igen. Och hur känner du dagarna innan du ska in dit? Är det... Nu ska jag in och kriga, eller känner du lite så här, nu går jag in i det igen? Ja, det är lite, definitivt inte skräckblandad förtjusning. Jag tror att det är mer faktiskt, jag vet, det är den värsta delen. Mm. Allting i anslutning till cellgifterna är det absolut värsta med cancer. Det som jag försöker förklara med den här bloggen också. Och, så att jag känner faktiskt innan förra gången en rädsla nästan, som jag inte visste. Jag känner mig inte ofta. Jag ser mig inte själv som en rädd människa. Jag försöker ofta tro i alla fall att jag är en människa som kan tackla problem. Men senast, innan förra gången, så var jag faktiskt genuint rädd. Mm. För att, hur hanterar du det då? Ja, jag skriver till människor. Jag skriver om det på bloggen. Och det är så mycket människor som svarar till mig. Det som alla ser i kommentarerna. Men sen efter varje inlägg så är det... Det är bland 300-400 brev som kommer, som stöttande brev som säger du kommer klara det här. Och jag läser dem. Och det gör mig väldigt lycklig och det är en trygghet för mig. Jag är oerhört tacksam. Och att du delar med dig är ju fantastiskt på det sättet som du gör. Jag vet också att du själv gör ditt också, för det är väldigt viktigt för dig att samla in pengar på ditt sätt för att bidra till forskningen till exempel. Ja, precis. Jag tycker att liksom hade den här diagnosen ställts på mig för 15-20 år sedan, eller kanske inte ens det, 10-15, det hade varit en dödsdom. Jag hade haft 2-3 månader kvar att leva. Men tack vare forskningen så har jag en chans att klara det här, och jag har getts en chans att överleva. Och då tycker jag att då är det självklart att jag är skyldig cancerforskning i mitt liv. Mm. Och det är självklart att jag måste göra någonting. Jag tycker annars är man inte mänsklig. Och det är för mig, det är en underbar känsla att kunna ge tillbaka någonting. Det är fantastiskt att du ger så mycket när du är i situationen. Men det betyder mycket för dig. Vi är jätteglada att du har varit här. Det betyder mycket för oss. Så sitt kvar en stund.